Kungens pyramid. Och det är vi som jobbar nere vid foten. Och vi sliter och vi svettas för att inte tappa tid. Och det är synd om de som inte fyller kvoten. Hit, blir man aldrig mera fri. Om man slutar här så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Bakom 15 dubbla regler, bakom 15 dubbla lås, håller rikedomen av i maktens salen. Här finns ingenting som hotar, här finns ingenting som stör. Här är tankarna och rummen lika svala. Och om någon måste dö, eller några ska ha spö, finns det andra som kan verkställa besluten. Hittills aldrig ångestropen eller tjuten. Men när natten blir lång brukar vi sjunga en sång som de som styr oss kan höra i vinden. Om ett folk som levde en gång, som ville bygga ett torn, som skulle räcka ända upp till himlen. Men ju högre man kom, ju mera skilde sig dem som bodde där uppe ifrån de andra. Och till sist blev tornet så högt att de där uppe och ner inte längre förstod. Så det verkar som om det i varje tid och i alla sorters folk finns några som vill skapa pyramiden där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som lever nedanför de lider. Men om de där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla de som ger dem mat, ska pyramiderna till sist bli deras grav.